ho nu, okej? Ho ho! Regnponnyn som var rädd för vatten. Nu blir jag jätteglad. Kom. Vi ska få galoppera, Burkis. Stark insats av dem. Det är kul. Det är så kul. Så glad att jag har Martin här på. Ryck mina händer. Okej. Okay. Det är kul. Ja. Nej, jag pratar med hästen. Se till när du är klar. Testa, men ingen förstår hur det är att vara här på toppen. Det är kul. Aj, det är kul.
Aladdin! Barnbyggaren. Är du så nöjd? Satan, han sätter det. Ja, vi ska hitta det. Barnbyggaren. Okej, se till när du får komma. Är du redo? Ja, jag har på film annars. Ja, kom. Oj, vad låg. Åh, hästen. Kom, ska du ta det här nu? Kom, kom upp. Bra. Tre, fyra, fem, sex, sju, nio, tio. Hanna din! Jag kommer så dö på tillbaka vägen. Hanna din! Hanna din! Jag är bara lite så att du ska glida fram, grabben. Okej, okay. Jag förstår vad jag menar nu. Definitivt. Det är kul.